de västra delarna av Mälardalen, när man bestämt runt Enköping och Eskilstuna, kommer vi denna gång på UR-akademin att åka och titta på runstenar och dess runskrifter förstås. Och till hjälp att läsa och tyda dessa runor så har vi som vanligt hjälp av Marit Åhlén som till vardags jobbar på Riksantikvarieämbetet. Och Marit, när det gäller runstenar och just Mälardalen, vad finns det att säga om det? Mälardalen är det utan jämförelse runstensrikaste området. Så det finns mer än 1500 runstenar runt om här. Och den här gången har vi tänkt att vi ska röra oss i västra Mälardalen. Och redan från början tänkte vi slå på stort rejält. Vi ska titta till en ganska så ovanlig runsten. Och vi går direkt. Just det, det är till och med en runhäll. Den vanliga bilden av en runsten, det är ju att det är ett stående stenblock i ungefär min höjd med text och bild på ena sidan. Det där kommer det inte alls vara idag, för vi sitter nämligen på själva runstenen. Text och bild, ja, det är inristat i en berghäll. Och berget vi sitter på, det heter Ramsundsberget. Och var mer exakt ligger det? Det ligger några kilometer nordost om Eskilstuna. Inte så långt ifrån Mälarens strand och nära Sundbyholm som ligger strax bortanför här. Och vad som är intressant då på den här runstenen, det är framförallt illustrationerna. Men det finns text också. Hur lyder texten? Den lyder så här. Sigrid gjorde denna bro. Alriks moder. Orms dotter. För Holmgers sin makes. Sigröds faders själ. Bron som nämns här i texten, det går rinner en liten å här precis nedanför. Kan det ha varit en bro över den ån? Det var säkert en bro över vattendraget som rinner här nere. Men nu är det ju en ganska liten å. Men på vikingatiden när havsnivån var ungefär 5 meter högre än idag, då nådde ju vattnet mycket längre in här, så då gick vattenlinjen strax nedanför berget här, så att det var en större broanläggning än vad som skulle ha behövts idag. Illustrationerna då, som är det finaste på den här stenen, vad berättar de? Det är figurer som återger sagan om Sigurd Fafnesbane, eller åtminstone en del av den. Sagan om Sigurd, det där känner jag igen. Varför är det en känd saga det? Det är ett välkänt sagomotiv, den här sagan om Sigurd Fafnesbane, som var känd över hela kontinenten i gammal tid. Till exempel Nibelungen Lied tar upp samma tema och Wagners Ringen bygger också på samma saga. Så det är inte så konstigt att du känner igen det. Och just den här runhällen har då ett ovanligt rikt bildmaterial som visar episoder ur den här sagan. Och det finns också andra runristningar runt om här i Mälardalen som har delar av Sigurdssagan i sin utsmyckning. Och vad är det då vi ser just här? Vad är det för olika illustrationer? Ja, om jag börjar med en kort bakgrund, så hade ju bröderna Regin och Fafner, deras far hade fått en stor guldskatt som sen Fafner hade erövrat. Och Regin, han ville ha åtminstone hälften av den, men Fafner ville inte dela med sig. Och Sigurd, han hade av sin far ärvt ett svärd som fadern en gång hade fått av asaguden Oden. Och när vi kommer in i handlingen här på runhällen, så har Sigurd och Regin slagit sig ihop för att försöka komma åt den här guldskatten. Och de har smitt och lagat det här svärdet som kommer från Oden. Och Sigurd, han får i uppgift att döda Fafner, som för att kunna vakta den här guldskatten riktigt noga och effektivt har förvandlat sig till en drake. Så att Sigurd, han gräver en grop på den väg som Fafner brukar krypa ner till vattnet varje kväll när han ska dricka. Och där sitter han med sitt svärd, och när han beräknar att draken är rakt över så att han ska träffa hjärtat om han sticker upp sitt svärd, så gör han det och dödar draken. Och Regin, han ber då att Fafner ska skära ut drakens hjärta och steka det över elden, så ska Regin äta upp det. Och förhoppningsvis så ska något av broderns
något av hans styrka och kraft övergå i regeln. Men när Sigurd sitter där och steker hjärtat över elden så ska han känna efter om det är färdigt. Och då bränner han sig på tummen, men samtidigt har han fått lite av blodet i hjärtat på tummen. Så när han stoppar den i munnen så får han lite av drakens blod i sig. Och då kan han förstå vad fåglarna som sitter i trädet bakom berättar. Och de säger att Regin tänker inte alls dela skatten med Sigurd, utan han ska lägga beslag på alltihopa och döda Sigurd. Men då kan ju Sigurd förekomma honom och halshugger Regin. Så då ser man hur kroppen ligger och huvudet strax bredvid. Och sen stiger Sigurd upp på sin häst Grane och så rider han iväg. Och så är det slut på det som vi kan se på bildframställningen här. En ganska livfullt berättad historia, definitivt. Jo, det är en spännande saga och som fortsätter långt efter det här. Men det, vi får rekommendera var och en att läsa sagan om Sigurd Fafnesbane, för vi kan inte berätta hela historien. Nej. I nästa program, ja, då lämnar vi Sörmland och åker in i Uppland och hamnar nära vägen mellan Strängnäs och Enköping, nämligen i Hjulsta. Och då blir det lite mer vanliga runstenar, så att säga. Ungefär 5 kilometer sydväst härifrån den plats vi står på nu så möts 3 landskap. Västmanland, Sörmland och Uppland. Och vi befinner oss i Uppland och i andra änden av denna imponerande allén så ligger Hjulsta säteri. Och vad är ett säteri för något? Det är ett gods som ägdes av en adelsfamilj, alltså ett frälsegods som åtnjöt skattefrihet. Det låter faktiskt som en plats med ganska så gamla anor då. Ja, det är det. Det finns uppgifter redan från medeltiden om Hjulsta som säteri. Och Marit och jag ska nu gå en liten trevlig promenad genom allén för att titta på dagens runsten. När man kommer så här pass nära runstenen så ser man ju direkt att den är lagad. Den har gått i ganska många bitar en gång i tiden. Vet man, Marit, vad som har hänt? Ja, den stod ursprungligen uppe vid Väppeby som ligger några kilometer norr om den här platsen. Och en bonde där, han var rädd att hans häst skulle skrämmas av runstenen. Det gick ju många folktraditioner om runstenar, speciellt förr i tiden. Så att han vräkte omkull stenen och sprängde den i flera bitar. Och där låg de länge innan de fördes hit till Hjulsta och stenen lagades och restes där den står nu. Och nu kan vi läsa nästan hela skriften. Och vad står på stenen? Vi ska gå fram och börja läsa vid det ena rundjurets huvud mitt på stenen här. Vi järv lät resa, med utelämnad vokal, sten denna efter, och sen i det bortfallna partiet har namnet Åsker stått, och sen fortsätter det och efter Sven, och sen ska vi fortsätta uppe i det andra rundjuret. Och vi gärthau, står det. Alltså, och vi järv och vi järd. Lät. Så här har ristaren gjort sig skyldig till ännu ett misstag. Göra märket, minnesmärket har det stått här. Och sen kommer signaturen där det också saknas en bit. Men där vi vet att det är tidkumme ristade dessa runor. Skadat på ett antal ställen, men man kan ändå läsa hela texten.
Ja, eftersom stenen ritades av på 1600-talet innan den här bonden sprängde sönder den i många delar, så vet vi vad som har stått på de bitar som saknas i den här lagade stenen. I de allra flesta programmen i den här serien så kommer vi gå igenom ett specifikt ord per program som vi belyser är av en eller annan anledning. Och vilket ord är det idag, Marit? Idag har jag valt ett pronomen och det står här uppe, thou, och det betyder det. Det är ett pronomen i neutrumform och det betyder alltså att det sammanfattar individer av båda könen. Så det sammanfattar han och hon det. I nästa program, ja, då kommer vi förflytta oss från den uppländska landsbygden till ett sörmländskt villa- och industriområde. Vi ska faktiskt till Eskilstuna för att där titta in ett par runstenar som står på en ganska så märklig plats. Platsen vi är på idag, den kan ju tyckas vara ganska märklig. För det är inte så ofta som man hittar runstenar så här insprängda mellan ett industriområde och ett villaområde. Och dessutom en ganska hårt trafikerad väg. Vi befinner oss strax utanför Eskilstuna centrum, strax öster om själva citykärnan. Men det har ju sina naturliga förklaringar till att man kan hitta runstenar i ett sånt här område. Eller hur, Marit? Ja, för att det har ju inte alltid varit tätort här, utan när runstenarna restes då var det här kulturbyggd i Mälardalen och en viktig väg gick förbi här. Så att ursprungligen har det varit 4 runstenar resta på varsin sida, alltså 2 på varje sida om det vattendrag som passerar här strax intill. Men nu finns det bara 3 kvar, vad händer med den fjärde då? Den fjärde är helt försvunnen, men under en period så har det faktiskt bara funnits en runsten här. Den som vi står närmast, den låg ett tag som golvsten i Fors kyrka inne i Eskilstuna. Och den som står längst bort här, den har legat i själva brokistan men tagits loss och rests på ungefär ursprunglig plats. Men nu har alltså denna lämnat golvplatsen och kommit upp i ordentligt skick. Ja, just det. Och när man reste den här på sin ungefärligt ursprungliga plats på 1930-talet så inhägnade man den med kätting så här också. Det är ju naturligtvis inte alls ursprungligt det heller. Vad står det på den då? Jo, vi ska börja läsa här nere. Och då står det Rolev reste sten denna efter fader sin skarv, alltså efter skarv sin far. Han var faren med, och så kommer sista ordet inne på ristningsytan här uppe, Ingvar. Vad står det då på de andra stenarna? Jo, på den som står längst bort på andra sidan bron. Där står det Ormar och Vifrid och Holmfrid. Och Kall och Tolv och Skrime. Dessa makar och syskon lät resa stenen efter 12. Och på den som står mitt emot oss här. Där står det Gunnulv reste denna sten efter Ulv, sin far. Han var på färd med Ingvar. Just denne Ingvar, på 2 av de här stenarna så nämns alltså en person som heter Ingvar, men som har rest med Ingvar. Vem är då denne Ingvar? Jo, han är den som är huvudperson i sagan om Ingvar den Vittfarne. Alltså en viking härifrån Mälardalen som begav sig ut på ett vikingatåg i Österled
ända bort till det bysantinska riket. Och det var en framgångsrik färd i början, men sen när de var långt där borta i Österlandet så drabbades de av någon sjukdom. De smittades av någonting där borta, så att nästan alla deltagarna i Ingvarståget dog. Det var bara några få som kom hem och kunde berätta om vad som hade hänt. Så att det finns mer än 30 runstenar resta runt om, men framförallt här i Mälardalen, som berättar om män som dog österut med Ingvar. I de allra flesta programmen i den här serien så kommer vi gå in på ett specifikt ord som vi lär känna lite bättre, fördjupa oss i. Och vilket är dagens ord i så fall? Idag hade jag tänkt att vi skulle titta på två ord som förekommer väldigt ofta på runstenarna. Och då ska vi börja läsa här, där det står reisti stein, alltså reste stenen. Och om vi tittar på det första ordet här, så diftongen ej skrivs här med runorna a och i. Men i nästa ord så skrivs samma diftong ej med de här båda runorna. Och den första är alltså en stungen i-runa. För när man satte en prick på en runa så kallar man det att den är stungen. Och en i-runa med en prick på blir då en e-runa. Så här skrivs diftongen med e-i, men fortfarande stein. I nästa program, ja, då förflyttar vi oss till Enköping eller strax utanför. Där vi ska titta till två stenar som står på varsin sida om ett vadställe där för övrigt Eriksgatan passerade en gång i tiden. Marit Åhlén och jag befinner oss idag i Enköpings nordvästra utkanter på en plats som heter Ulunda. Och det här med ortsnamn och namn på plats är ju väldigt intressant att veta dess ursprung. Vad vet man om just Ulunda? Det finns en gammal skrivning, Ulla Lunda, av namnet som antyder att man i förleden antingen ska se namnet på asaguden Ull, eller så kan det vara ett ord som är besläktat med verbet välla, alltså välla fram. Ja, menar man då vattnet som rinner förbi här i bäcken, välla fram? Det var förmodligen vattnet i den lilla bäcken som är här nere och som har varit större då innan landhöjningen hade fått upp landet så högt över vattenytan som det är nu. Och platsen heter ju Ulunda vad, så att över vattendraget här passerade vägen i ett vad. Och vad det är, alltså när man vadar över vattnet där det inte finns någon bro till exempel. Och det är något speciellt med just det här vadstället, vad var det som gick över här? Ja, här har det gått över många kungar, för att Eriksgatan passerade det här vadet. Och Eriksgatan, det var ju den väg som en nyvald kung skulle rida genom landet för att bli godkänd av alla de olika landskapen. Och på denna sidan vadet står den sten som vi ska koncentrera oss på idag. För på andra sidan, bara 100 meter längre bort, så står den andra. Men vad står det på denna stenen som vi står vid nu? Jo, då ska vi börja läsa här nere. Vid ormens eller rundjurets huvud, som det oftast är. Kar lätt rejsa stein fänna att, och sen står det morsa, men det måste vara felristat, så att det här ska vara ett H. Det ska stå horsa, alltså namnet horse. Fader sin och kabbi att
mag, sin. Och mag, det är alltså vårt ord måg. For, hevila, fear, avladi, uti, gricium, arva, sinum. Och det här avslutande partiet då, det betyder att han for dristigt och förvärvade ägodelar ute i Grekland åt sin arvinge. På den andra stenen som står på andra sidan vadstället, vad står det på den? Där står det så här: Helga reste denna sten efter Rolf, sin man. Gud hjälpe hans ande. Gud hjälpe hans ande, det där låter ju nästan som en vanlig kristen bön. Och vad jag i alla fall har lärt mig, det var ju att vikingarna trodde på asagudarna. Eller hur ligger det till där egentligen? Ja, runstensperioden, alltså den tid när runstenarna restes, det var ju 1000-talet. Och det var också den period när den kristna missionen drog fram över landet. Så att nästan alla runstenar är resta av och till minne av människor som hade gått över till den nya tron och alltså var kristna. Så det är mycket riktigt en kristen bön som står på den andra stenen. På den här stenen så ska vi titta närmare på en fras, är det väl denna gången? Ja, just det. Det är två ord som står alldeles på slutet här borta på andra sidan. Arva sinum. Och det översätter man ju med åt sina arvingar. Men det finns ingen preposition åt här, därför att man har istället böjt orden i dativ. Och när man hade de olika kasusändelserna så behövdes det inte så mycket prepositioner i språket. För att då markerar kasusändelsen ordets funktion i meningen. Och den här arva sinum, speciellt ändelsen markerar ju dativ. Och den finns kvar i en del stelnade uttryck i vårt moderna språk också. Man kan ju till exempel säga att någonting är allom bekant. Det vill säga någonting som är känt för alla. Så det är också en sån här gammal dativ då. I nästa program så lämnar vi Enköping och åker till en riktig uppländsk landsbygdsidyll. Och där ska vi titta in en väldigt vacker runsten som i början på förra seklet faktiskt sprängdes sönder i väldigt många bitar. Men nu för tiden kan man se den hel, och det gör du här i U-akademi. Vi är en bra bit sydost om Enköping i Västra Väppeby i Väckholm socken. Och Marit, du berättade på vägen hit att det här området kallas för Trögden. Och vad är det för namn och vad är det för område? Det är området sydost om Enköping som kallas för Trögden, och det är ett gammalt häradsnamn. Vad det betyder är inte ortnamnsforskarna helt överens om, men ett alternativ är att det är ett gammalt önamn och som är besläktat med vårt ord tråg, alltså skål. Eller också kan det vara ett vattendragsnamn, den trögflytande ån eller någonting sånt. Stenen som står här, den är lik den vid Hjulsta säteri som vi har sett i tidigare program. Den har gått i sönder i väldigt många bitar, och vad som hände där vid Hjulsta, det var en bonde som trodde att hans häst blev skrämd av stenen och därmed sprängde sönder den. Vad har hänt här?
Det var en bonde som var den skyldige här också, men det var ingen skrämd häst med i bakgrunden, utan stenen låg med ristningsytan neråt, så att man trodde bara att det var ett stort stenblock som var i vägen och sprängde sönder det. Men när man hade sprängt den i många bitar så upptäckte man ju ristningen, men vågade inte erkänna vad man hade ställt till, utan stenbitarna lades ner i en brokista. Och där låg de ett antal år tills den här bonden drabbades av lite dåligt samvete, kan man förmoda, vid ett husförhör. Så berättade han för kyrkoherden vad som hade hänt, och då tog man upp stenbitarna ur den här bron och fogade ihop alla som man hittade. Och det var ett hundratal bitar som man la pussel med då. Det finns fler likheter faktiskt med Hjulsta. När vi var vid Hjulsta säteri, då berättade du att den stenen där kom ifrån Väppeby. Och nu är vi ju i Väppeby, så är det här den stenen kommer ifrån? Nej, det är ett annat Väppeby. Det Väppeby som ligger nära Hjulsta ligger i Enköpingsnäs socken. Och nu är vi ju, som du sa, i Väckholms socken. Så att det är ett namn som förekommer på flera platser här i Enköpingstrakten. Den här stenen nu som det har pusslats ihop, vad står det på den här stenen? Ja, vi ska läsa texten och börjar här nere vid det ena rundjurets huvud. Asvi lät resa sten denna efter Anulf sun sin godan, står det, alltså sin gode son. Och sen ska vi fortsätta i det andra rundjuret och börja vid svansen där. Han bodde här. Och sen efter det skadade partiet så står det mander, matar, goder och mals risin. Och det där på slutet, det betyder att han var generös med mat och målsnäll eller vältalig, kan vi översätta det med. Där det fattas en liten bit, vad ska det stå där, vet man det? Ja, eftersom det partiet föregås av han bygge här, alltså han bodde här, så har det förmodligen varit namnet på platsen. Och Väppeby hette på runsvenska Vaby. Och det ryms lagom i den där lilla biten. Så det är förmodligen vad som har stått där. Men det kan man inte veta säkert. För att den här stenen ritades inte av innan den sprängdes sönder. Och som i tidigare program så ska vi även idag gå in på några specifika ord och lära oss dem lite bättre. Vilka ord är det idag? Ja, det är just det här partiet han bodde här som står här uppe. Han byggi, för K-runan används ju för både K- och G-ljud, här. Och verbet bygga, det betyder på runsvenskan också bo, för att där man byggde sitt hus, det var ju där man bodde. I nästa program, ja, då ska vi norrut. Vi hamnar norr om Enköping där vi ska titta till två stycken stenar som står alldeles intill varandra och vars texter faktiskt hänger ihop. Så det blir alltså två stenar i ett och samma program. Uppland visar sig från sin allra bästa sida idag. En helt fantastisk höstdag. Och vi befinner oss i Vårfrukyrka socken in till en gård som heter Back Norby. Och vi ska titta till två stycken stenar som står alldeles bredvid varandra. Och passande nog så står de i något som kallas för runstensbacken.
Ja, det kallas så. Och då kan man ju förstå att de här runstenarna har varit omtalade och uppmärksammade länge eftersom de har gett namn åt platsen. Och det var faktiskt så att de här runstenarna finns med i rannsakningarna. Rannsakningarna får du nog berätta lite mer om. Ja, det var ett påbud eller en uppmaning som utgick från kungen på 1660-talet. Och den utgick till landshövdingar och framförallt till kyrkoherdar och präster att de skulle uppspana, som det stod, alltså leta reda på och förteckna alla gamla lämningar som fanns. Och det kunde gälla runstenar och andra fornlämningar, kyrkliga inventarier, sägner och berättelser och ortnamn. Och överhuvudtaget allting som de upplevde som gammalt och märkligt och som vittnade om gammal tid. Och de båda stenarna vi ska titta på idag, de ingick då bland annat i de här så kallade rannsakningarna. Så vi ska gå dit och titta på vad det står på de här stenarna. Och när vi ska ge oss på att läsa texten på en runsten så uppstår den vanliga frågan, var börjar man någonstans? Ja, oftast så börjar man ju vid rundjurets huvud. Och ska man inte göra det så är det vid svansen. På den här stenen är det inget det här, för vi ska faktiskt börja mitt i runslingan. Och det är här nere. Och här läser vi Gud faster. Fast här har ristaren missat en F-runa här. Men det är alltså namnet Gud fast som avses. Och första runan i lätt har vittrat bort. Hagva, alltså hugga. Stena två. Två stenar. Och sen fortsätter det här nere där det började fast åt andra hållet. Efter, est, son, sin, och sen står det sjalvan, sick, och det betyder sig själv. Och sen fortsätter det borta på den andra stenen, och då ska vi också börja nere mitt i runslingan. Livsten, ristade, runorna, efter, och sen står det fävrga två. Och fävrga betyder far och son eller far och söner. Så att det här ska alltså översättas fadern och sonen, de två. Och sen kommer avslutningen här. Goda dränga, alltså goda unga män. Då har jag en fråga till att börja med om den första stenen. Det stod på den texten att han lät resa stenen efter sig själv och sin son. Men efter sig själv, är inte det lite egoistiskt? Det är inte så vanligt att man har låtit resa runstenar till minne av sig själv. Utan oftast så är det ju efterlevande släktingar som låter resa stenen till minne av någon död familjemedlem. Men det finns exempel på andra som har låtit resa runstenar till minne av sig själv. Och den mest kända av dem är nog Jarlabanke i Täby norr om Stockholm. Och några av hans stenar träffade vi på i den förra serien från Mälardalen som gick för några år sedan. Och dels om de här fina djuren som finns mitt på, var det typiskt för livsten? Ja, det kan man säga. Det finns nästan alltid såna här fyrfotadjur på livstens ristningar. Och de är också väldigt raka i linjerna och stilrena, så att han var en väldigt skicklig konstnär, livsten. Och som i tidigare program så ska vi titta närmare på ett ord, och dagens ord är ett adjektiv, vad jag vet. Det stämmer. Det är det vanligt förekommande adjektivet på runstenar, god, som står här på kanten. Men här är pluralis eftersom det var två goda unga män. Så här står det alltså goda. För K-runan, den kan ju i runskriften användas både för K-ljud och G-ljud. Och här är det då för G. Vi ska stanna kvar i Våfrö kyrka för att i nästa program titta in en väldigt stor och ståtlig runsten som faktiskt är på promenadavstånd härifrån.
Vi är kvar i Vårfrukyrka, socken strax norr om Enköping, i en by som heter Tjursåker. Och idag ska vi titta på en stor och väldigt, väldigt fin runsten. Det ska vi göra. Och den är så stor och fin så att den är bland de som uppmärksammades av runforskarna redan på 1600-talet. Och då beskrivs platsen där den står som vid Stora vägen. Stora vägen, vi står inte vid en särskilt stor väg, men det är den man menar. Det är den vägen som avses, och vi tycker kanske inte att den är så stor och anslående, men med den tidens mått mätt så var det här en stor och fin väg. Vad stod det mer om den på 1600-talet? Jo, den finns ju naturligtvis med i rannsakningarna också, som vi har nämnt tidigare vad det är. Och där skriver socknens präst om just den här stenen att en stor runsten med bokstäver på båda sidor, och dess innehåll vet ingen. Det där sista, dess innehåll vet ingen, kunde inte prästen läsa runor? Inte den här prästen i alla fall. Det fanns ju vissa präster som kunde, men runkunskapen var inte allmän då. Det finns faktiskt exempel från just 1600-talet på att runskrift har använts som en hemlig skrift om man ville förmedla någonting som inte alla skulle kunna läsa. Marit kan ju läsa runor och jag kan lite grann, så att vi ska gå in och titta på dagens runsten och se vad det står på den. Som vanligt så ska vi börja läsa den här runstenens text vid rundjurets huvud. Och det är här. Och där står det Hedendis och Andis. Det lät resa stenen efter. Och sen får vi fortsätta på andra sidan. Och där kommer namnet då, Ofeg, fader sin godan, alltså sin gode far. Balle ristade stenen. Det där sista, Balle ristade stenen. Balle, han var en välkänd runristare. Ja, han var verksam i de här delarna, alltså i västra Mälardalen, och har varit ganska flitig. Det finns många signerade ristningar som han har gjort, och också ett antal som kan attribueras till honom. Jag känner bland annat igen det här fyrfotadjuret som finns på denna stenen. Det har jag sett i tidigare program. Jag tror det var Västra Väppeby, så såg jag det här. Är det Balle då? Balle har med all sannolikhet ristat stenen i Västra Väppeby också. Den är ju inte signerad, men rundjuret, precis som du sa, är av precis samma typ. Och även stavningssätt och ordval stämmer med Balles vanor. Så den kan med största sannolikhet attribueras till Balle. Och på tal om rundjuret och fyrfotadjuret så kanske man kan lägga märke till att Livstens fyrfotadjur, som vi såg i förra programmet, de är liksom kantigare till formen, medan Balles rundjur är mera rundade. Och som vanligt i våra program så ska vi titta närmare på ett ord, och jag är lite nyfiken på vad det är för ord idag. Idag är det återigen det här pronomenet de, men den här gången den form som syftar på flera kvinnor. För den här stenen är ju rest av två systrar till minne av deras far. Och då har vi ordet här där det står thar. Så thar är alltså den feminina formen av pronomenet de. Ibland så är det inte särskilt långt mellan stenarna. Det kan vara väldigt många på ett litet geografiskt område. Förra programmet, ja, då var vi bara en liten bit söderut härifrån. Och vi ska fortsätta en bit norrut åt andra hållet och titta på nästa intressanta runsten.
Vi har inte förflyttat oss särskilt långt sedan förra programmet, faktiskt bara några kilometer. Och nu befinner vi oss i Brunnby i Frösthult socken. Och vad finns det att säga om namnet Frösthult? I förleden så har vi förmodligen namnet på asaguden Frö. Och Hult, som, eller Frösthult, är en förvanskning av Tolft. Och det var en administrativ enhet kan man säga som betydde grupp om 12 och som med all sannolikhet hade någon form av betydelse vid den äldsta sockenbildningen. Och om ni hör lite roliga ljud ibland så är det faktiskt då att det är en kalkonfarm precis här bredvid. Men om vi går tillbaka till stenen, så vad står det på stenen? Jo, vi ska läsa texten och den börjar här borta. Hedendis lät, och sen är det skadat, men här har det stått resa, sten, denna, efter, holmfast, och så står det bonda sin, eller det står i själva verket botta sin, därför att T-runan kunde stå för både nasalen och klusilen, alltså bonda, utan att man behövde skriva ut en. Bonda sin make, och efter ängle, son sin, Gud hjälpe ande deras. Den här stenen är inte signerad av någon ristare. Men i stilen så påminner den starkt om två andra runstenar som finns här i närheten. Och den ena av dem är ristad av en som heter Eskil och den andra av Erik. Men eftersom de bara har signerat en sten var, så är det inte ett tillräckligt stort jämförelsematerial för att man ska kunna säga säkert vem av dem som har ristat den. Men sannolikt så är den ristad av Erik eller Eskil. Hedendis är ett namn som jag har hört tidigare på och sett på tidigare stenar. Men det är kanske ett vanligt förekommande namn. Nej, det är ett väldigt ovanligt namn. Och det var ju på stenen vid Tjursåker som vi stötte på det också. Och det är faktiskt så att det belägget och det på den här stenen, det är de enda två som finns. Och eftersom det inte är mer än en knapp halv mil mellan de här båda stenarna, så är det med all sannolikhet samma person som avses. Och förutom Hedendis så ska vi titta på ytterligare ett ord som vi brukar göra i samtliga program. Och vilket är det idag? Idag så har jag tänkt att vi ska titta på en form av pronomenet de igen. Och den här gången står det feira. Och det är i och för sig genitivformen av pronomenet. Men grundformen feir kan vi också läsa i den här runsekvensen. Och det är alltså den maskulina formen. För här är det ju två män som åsyftas med det här. Så om den grupp som sammanfattas med pronomenet de bara består av män, så har det den maskulina formen feir. Som sagt, i det här området så kryllar det formligen av runstenar. Nästa sten som vi ska till, ja, den ligger nästan på promenadavstånd härifrån. Och delar av den stenens text är faktiskt hemlig. Och vad det innebär, ja, det får ni se då. När man åker omkring så här och tittar på runstenar, ja, då stöter man automatiskt på en massa spännande ortsnamn eller namn på byar, gårdar eller socknar. Och denna gången så är det Härnevi som verkar spännande. Vad vet du om det namnet, Marit? Ja, efterleden, det är ordet vi som alltså betyder helig plats eller kultplats. Och förleden,
innehåller med all sannolikhet antingen gudinnenamnet Hern eller också ett ord som betyder äringsgud. Och vad betyder det, äringsgud? Äring är ett ord som betyder årsväxt, så att en äringsgud är alltså en som man tillber för att det ska växa bra på åkrarna. Och just ut på en åker, det är vad vi ska gå, för att stenen vi ska titta på idag, den befinner sig en liten bit ut här. Och vi ska gå in och läsa texten. Stenen har en gång blivit sönderslagen, men som tur är har den kunnat repareras så att det går att läsa texten ganska bra. Det gör det, och då ska vi börja läsa här borta vid rundjurets huvud som vanligt. Hjälmdis och Thorstein, alltså Torsten, Reistu, reste, Steina, stenar, och sen här har det stått dessa, efter, Nocke. Och sen kommer det ett märkligt parti här som inte ser ut som runor utan bara en massa långa och korta streck. Och det är ett runskiffer, alltså en slags lönnskrift. Och då ska jag börja med att visa hur den lönnskriften är uppbyggd. Och då är det runradens 16 tecken här som är uppdelade i tre grupper. Och de tre grupperna är, för att göra det hela lite extra komplicerat, numrerade baklänges. Så att de här strecken, de visar då att de två långa strecken markerar att det är i den andra gruppen. Och de fyra små strecken att det är den fjärde runan, alltså A. Och nästa grupp av streck visar att det är en I-runa. Och här har vi en R-runa. Tredje gruppens femte runa. Sen har vi I igen. Här är det K. Och slutligen R igen. Så det är alltså Eiriker, namnet Erik, som döljs i den här lönnskriften. Och här är alltså hela partiet med lönnskrift eller skiffer som döljer namnet Erik. Och så avslutas det med ett verb, hjog. Alltså hög. Så att den här avslutningen är en ristad signatur. Så runmästaren Erik har dolt sitt eget namn i ett skiffer så här. Men var det vanligt att man använde skiffer för såna här roliga saker? Inte vanligt, men det förekommer i ett antal olika inskrifter. Både på sten och på träpinnar och i benbitar och sånt. Och det är då alltid samma princip, alltså de här tre grupperna. Och jag har ritat några exempel på hur de här runskiffren kan se ut. Och för att göra det lite enklare så är det ordet runa som jag har dolt i skiffret i alla de här exemplen. Och de här stora korsen eller väderkvarnsvingarna ser det nästan ut som. De finns på rökstenen. Där ser skiffret ut så här. Ibland kan det se ut som träd med grenar som går åt olika håll. Men principen är hela tiden densamma. Det kan vara såna här små krumelurer där de här små strecken går åt olika håll för att markera hur man ska räkna. Det kan vara fiskar där bukfenorna och ryggfenornas antal är det som visar runan. Och det kan vara ansikten så här med skäggstrån som är böjda åt olika håll. Eller det kan vara som här skäggstubb med stråna som också visar runans grupp och numret i gruppen. Det är ganska så illustrativt och skojigt sätt att skriva skiffer på. Ja, det är det verkligen när man hittar de här små figurerna och gubbarna på olika typer av inskrifter. Nu lämnar vi Uppland och vi lämnar Enköpingstrakten för att återvända till Sörmland där vi började denna serien. Och det blir faktiskt skiffer då också.
Nu är vi tillbaka i Sörmland där vi började denna serien om runstenar i Mälardalen. Vi befinner oss söder om Eskilstuna vid Kolunda gård i Stenkvista socken. Och här finns det tre stycken stenar som står uppradade efter varandra och det känns lite sådär uppställt, så jag undrar ifall det alltid har sett ut så här. Nej, det har det inte. Visserligen står de ju nu vid vägkanten och till och med vid sidan av en hårt trafikerad väg som säkert hörs då och då. Men de flyttades hit för inte så länge sedan. De stod förut uppe vid gården, alltså vid uppfarten till gården. Men där stod de i vägen och stod inte säkert, så därför flyttades de hit. Och den tredje stenen, den kom hit för bara 3 år sedan. För att då hittade man den ute i skogen. Men den hade kommit dit när man hade rivit en laggård här på gården och så körde man undan grundstenarna till den då. Och sen körde man också dit en stor trästam och skulle lägga på den här stenhögen. Och då hade man sån tur, får vi väl säga, så att den här runstenen tippade upp så att man kunde se runorna, så att den upptäcktes. Lyckliga omständigheter. Ja, verkligen. På den här stora stenen som vi kommer att koncentrera oss på så finner jag direkt på mitten någonting som jag inte vet om det är text eller om det är en del av en bild. Vad är det för något? Det är på mitten, strax under mitten. Det är de här tecknen som du tänker på, förmodar jag. Och det är vittrat här mitt på stenytan, så därför är det här bara resterna kvar av några lönnrunor. Och runskiffer träffade vi ju på tidigare, så det vet du ju vad det är, fast det såg inte riktigt ut så här på den förra stenen som vi såg. Men det är samma princip, alltså att de små strecken som finns på de här längre linjerna, att de markerar vilken ett och plats runan har i runraden. Och förutom det här så är det givetvis en text också. Ska vi ta och läsa den? Vi kan läsa vad som står, och då ska vi ju börja här nere. Och då står det att Vigjärv och Järv reste sten denna efter Torkel fader sin. Och sen fortsätter det här inne på mitten där det står Throttar. Och som i lönnrunorna har det stått Fjagn. Och Throttar Fjagn kan man översätta ungefär med kraftkar eller något sånt där. Så det är alltså ett berömmande tillägg om den döde. Förutom de här, de två andra, vad står det där? På den lilla här i mitten, där står det: De satte stenen, sönerna till Tor, Kjetil och Folka. Här efter fader och moder gjorde de manligen minnesmärke. Så den texten är egentligen avfattad på vers, men versen försvinner lite när man översätter texten till modern svenska. Och på den tredje senast påträffade stenen, där står det bara en bön, alltså Gud hjälp och så vidare. Så att den stenen kan inte ha varit ett självständigt monument, utan den måste ha ingått som andra sten i ett parmonument, så att texten har börjat på en annan runsten. På de två första här så var någonting som inte klingade rätt riktigt. Det var ena stenen så stod det Torkel och på den andra stenen stod det Tor Kjetil. Och det avsåg samma person, eller hur är det, namnförvirring? Ja, nej. Tor Kjetil är den fullständiga formen av namnet, kan man säga. Och Torkel är en liten förkortning av samma, så det är alltså samma namn. Och avser samma person, precis som du misstänkte. Och som vanligt i våra program så ska vi titta lite extra på ett ord. Och vilket är det idag? Ja, nu ska vi titta på ett vanligt förekommande ord igen. Men är i en något mindre vanlig form. Och det står högst uppe här. Där vi börjar läsa här. Eller jag kan peka utanför. Reisfu. Alltså reistu. Och dels så kan vi kommentera slutvokalen u. Och det är ju pluraländelsen hos verbet, eftersom det är mer än en person som reste stenen. Men det som jag närmast tänkte på, det är
den här runan, alltså thornrunan, läspljudet, som står där vi är vana att hitta te. Men Raistu brukar det ju heta, men här står det alltså Raistu. Och det är en något äldre form än den andra. Och den här skrivningen med thornrunan hittar man egentligen bara söder om Mälaren. Det är väldigt lokalt. Inte så väldigt lokalt, för att den finns i till exempel Västergötland och så, men inte i de nordligare landskapen. Stenarna här vid Kolunda gård är faktiskt de sista i denna serien. Och avslutningsvis så vill Marit och jag uppmana alla som är intresserade att åka ut, titta på runstenar. För det blir både dels en naturupplevelse och även en stycke svensk historia på samma gång. Och är det svårt att läsa runor, vilket det kan vara ibland, så tar du hjälp av det material som finns. Man kan beställa antingen via UR på telefon eller på nätet. Och även så kan man ta hjälp av Riksantikvarieämbetet som du jobbar på. Vad kan man få hjälp med där? Ja, dels så kan man ju även där gå in på Riksantikvarieämbetets hemsida. Och sen kan man, om man har svårt att hitta fram, så kan man söka upp stenen på de kartor som finns i fornminnesregistret. Och det finns antingen centralt på Riksantikvarieämbetet eller i kopior ute på de olika länsstyrelsernas kulturmiljöenheter. Men vill man titta på de kartorna så ska man kontakta de här som har kartorna i förväg och beställa tid. Och med de orden så säger vi faktiskt tack och hej. Och förhoppningsvis på återseende.